fuck. Hejsan och välkommen till ett nytt avsnitt utav Barnen har somnat så. Det är jag som är Christian Hedlund och det här är genomspelningen av Resident Evil 2 remaken på PC. Det är sjunde avsnittet så vill du att jag slösar med din tid men vill hänga med i matchen lite grann, då skulle jag nog rekommendera att du går och ser de andra avsnitten före. Det här är ju en serie för dig som kämpat med att lägga din yngsta och du höll på att slita ditt hår och kräkas i motvind, typ utav frustration. Men så till slut så somnade hen. Och nu orkar du ingenting annat än att titta på någonting. Och så kände du, jag behöver få upp adrenalinet lite. So here I am! Hoppas du mår bra. Du, det slog mig. Förra avsnittet var intensivt och det var kort eftersom jag hade kämpat med datorn hela dagen. Och inte fått till det överhuvudtaget för jag hade hårdvarufel. Så nu har jag kunnat tänka lite mer klart. Det har gått en vecka sedan jag spelade in ungefär. Och det slog mig att, kan det inte vara så att eftersom jag får massa sån här submachine gun ammo, det kan inte vara så att jag faktiskt ska använda det här USB-minnet och gå till den här datorn och plocka upp en submachine gun som kanske hjälper mig i kampen mot den här rövhatten som jagar mig. Så tänkte jag. Så jag tror jag lägger ner den här, för den fyller inget syfte just nu. Och så tar jag upp submachine gun ammo. Och den där. Jag hade velat ha mer ammo där. Så ser vi var vi landar med det här då. Vi ser vad vi... Och om jag kombinerar med den här blåa. Då får jag ju bara... Alltså, reduces damage taken against... And guards... Okay, oj. Reduces damage taken. For a short period. Vänta, syftar a short period både på poison och där? Oklart. Högst oklart. Jag tar med mig det här också. För jag vet inte, to a machine. Jag tror inte jag hittat den maskinen. Jag lägger ner den här. Och så tar vi med oss det här. För ibland, det kanske är det enda jag har till slut. Vi gör så. Okej, okay, så den här har jag inga ammo kvar i. Pistolen har jag, ammo, och jag har kniven där. Bra. Då tänker jag, nu ska vi se. Det är en... Trappan är ju utanför. Så om jag går upp och försöker ta mig till The Star's Office, så då kommer jag upp här. Ska vi se, trappan upp, då kommer jag väl upp här. Om jag förstår rätt. Kan gå den här vägen, Star's Office, Red Herb. Kanske hjälper mig. Då får jag i alla fall ta på den där. Och så kan jag komma in i armory. Så det är mitt mål. Sen om det funkar och att jag överlever hela vägen. Det är en annan femma. Men hej! Han har ju varit lite rövjobbig den här jäveln. Och han är väl där uppe också säkert. Men jag försöker. Safety deposit. Nej, det är inte dit jag ska. Så. Trappa upp. Trappa upp. Den där korridoren är ju jobbig. Nej, vänta. Jag kommer inte igenom det. Jag måste gå igenom duschrummet. Jag måste gå igenom duschrummet. Tile. Där har jag inte. Ja, jag försöker. Det är hela vägen upp nu. Shower room. Det här kan gå vägen. Kanske. Kanske. Röv, han är här. Så nu ska jag bara ut och så vänster. Okej. Åh, hjälp. Den där, vad är... Nu ska vi se. Kombinerar man den med... Vad händer då? Can't be used as it is. Det här är nog det jag kan göra. Combine. Nu ska vi se. Vad händer nu då? Just det. Fully restore. Bra. Åh nej.
Åh nej. Är han där ute? Jag går till datorn. Hej! USB dongle. Så, tackar. In här. Nu du. Där. Och nu har jag alltså den här. Frågan är då om den här. Och här ligger någonting också. Letter to Stars members. To my bestest Stars buds. How are you all doing in that drab old station? Hanging in there against old irons? Me? I just got back from a date with a hot chick. Okej, vi måste göra honom douchigare om han börjar sitt brev så. To my bestest Stars buds. How are you all doing in that drab old station? Hanging in there against old irons? Me? I just got back from a date with a hot chick. But you can guess what we got up to under her extra large umbrella. Europe is amazing. 1 month in, 1 month is in no way enough to even scratch the surface, dude. Maybe I'll extend my vacation for another 6 months. Barry, don't even think of coming to join me. Wouldn't want to make all the cute girls cry, yeah? So, you just leave the babes to me. Jill, if Claire tries to contact you, please let her know I'm okay. Alltså, så det var Chris Redfield. Chris Redfield? Professionell douchebag. Fan. Okej, okay, armory, där är dongen. Behöver vi den? First aid spray. High grade gunpowder. Vänta, diamond. Whoa. Vänta, jag har en diamondnyckel, eller hur? God damn it! Så om jag kan ta mig dit, linen room. För här inne har jag inte varit. Bra, skit. This does not sound like Chris. Nej, lite så va? Jag har aldrig uppfattat Chris Redfield som ett sånt ass. Alltså jag är så rädd att den ska komma in här. Kan jag ta den där igen? Jag gör det. Och nu är det ingenting kvar här. Jo, det är de där. Och hälsan, jag får inte upp det nu! För jag har... God. Nu får jag inte med det. Ska jag sätta dongen här och dra? Då får jag ju space för hälsa. Men nu har jag förvisso... Röv på alla plan. Large röv. Okej. Okay. Let's do this. Vi går till linen room. För förmodligen är det någonting. Och förmodligen så skulle jag ha med mig det här jävla hjulet när jag kommer in här. Okej, okay, let's do this. Va? Jo, titta. Åh, det är den där small. Okej, okay, det är någonting här i. Och så kan jag inte få upp det. Såklart. Var det inget mer här inne? Jo, där kan... De där två. Fuck it. Ska jag ut här då? Jag måste ju ner till det här biblioteket och bara bli av med den här jackhammern. Här har jag inte varit. Library. Jo, det har jag. Clock tower. Har jag varit? Kommer jag till clock tower? Jag tror jag kan komma till clock tower. Vad var det där då? Card reader. Just det. Och här borta har vi crank handle slot. Frågan är, funkar min crank? En crank? Eller är den bara till den där jävla cranken där nere? Det är mycket frågor här. Massa blåa sådana där också. Som jag inte har riktigt användning av.
Vet du vad? Nej, jag tänker inte ta den blåa. Jag måste ut härifrån. Jag måste ut där. Och till library och så ta den där jackhammern. Jack in the box. Är han här i biblioteksjäveln alltså? Är det så? Vet han att jag är här nu? Jag går lugnt, försiktigt. Inte skjuter någon. Har han alltid koll på mig? Det är kanske det jag ska smyga omkring så vet han inte var jag är någonstans. Hör du det? Jag vet inte riktigt vad syftet med att flytta den här. Jag kan lura honom runt, men det är liksom det här. Det är så tydligt att den här cranken ska vara där nere. Oj då, nu har jag någon här borta. Om jag börjar skjuta nu, då är det då han kommer höra mig. Gissa. Nu är han bakom mig. Jag testar. Jag vet var jag kan springa. Skiten träffar fläkten. Tydligt vad där som jag. Sen vad fan den här gör. Oj då, jag hörde en dörr. Han är här. Där nere är du, asshat. Då ska vi se, var kan vi springa? Storage room, det där är ju värdelöst. Jag måste ju springa runt i en ring nu och lura honom. Och komma ut i main hall. Och vad är målet sen då? Är det tillbaka hit kanske? Så... ner en våning. Och så ut samma väg som jag kom. För nu har jag lite mer utrymme. Då kan jag plocka på mig lite hälsa eller något. Eller det där så jag kan få... Ja. Så kan jag göra ammo till granatkastaren. Jag tror att det blir bäst. Så jag måste bara komma en våning ner och ut den där vägen. Okej. Okay. Och nu går du den vägen. Shit, okej. Okay, då kan jag klättra stegen kanske. Du vidare där. Det gör du. Hej då. Oh, nej, det var inte den där. Jag vill ta den. Nej! Kom inte att säga att han kom nu. Så snabb kan det inte vara. Någon jävla måtta vad det var! Helvetes jävla skit! Aj, aj, det bultar och det bankar. Så bra gick det. Vi tar den där och ser vad som händer. Kommer du in här? För jag skulle vilja blanda lite sånt här nämligen. Kommer du in här? Röv. Det gör du inte. Men nu vet du att jag är här. Så... hopp! Okej, han kommer inte in här. Ish.
Andas ur-ish. Okej, och nu kan jag göra mig av med nyckeln också. Vad bra. Discard. Får vi ytterligare mer plats. Nej, jag ska inte equippa. Jag ville flytta på den, men det kanske inte går. Jo, move. Så. Då ska vi se. Jag behöver ta hälsa. Ja. Okej, okay. Så han är här ute. Nu borde jag ju egentligen, eftersom han är där, gå tillbaka, hämta den här. Om jag kan ta med mig den. Och fly tillbaka ut i main hall och försöka komma över på andra sidan. Jag är bara så här, vad ska den här cranken till? Cranken, det känns som att jag har missat någonting. Det känns som någon break room här borta liksom. Här borta har jag inte varit. Generator room. Där kommer jag inte in. Den där dum. Det är någonting jag missar. Morgue. Och jag har inte hittat allting in the morgue heller för den delen. För annars hade det där rummet inte varit rött, eller hur? Det är mycket frågor. Jag behöver... Oh, vad är det där någonstans? Boiler room. Och dit kommer jag inte... Jag ska se. Press room. Trappa. Ja. Jag behöver först och främst komma bort ifrån den här jäveln. Så vänster ut och sen in där. Och hämta den. Okej. Och här inne finns ingenting av intresse såklart. Nej, det vet jag ju redan. Så då gör vi så här. Hoppas jag att du ligger kvar där. Tack. Hämta den här. Ta med mig den. Vad är Pelle då? Va? Vad är han? Är han här? Vajan. Jag ser honom inte. Jag kommer se honom när det är för sent. Där är han! Hej, hej. Hej då. Jag går någon annanstans. Jag är inte riktigt dit jag vill. Där är du. Var vill jag gå någonstans då? Jag vill... Inte bakåt här. Jo, nej. Fire. Jag skulle kunna gå ut här, men jag vill inte ut där heller. Bakåt, utåt. Bakåt, utåt. Vi gör så. Det är säkert dumt. Det är ingenting här som jag missar. Nej. Wow. Hjälp! Nu. Var är jag nu? Nu är jag här. Private collection, och dit kommer jag ju inte. Att det här i library, att jag inte har hittat allting där, stör mig. Men det kanske inte betyder det så här, de här röda. Jag är osäker, varför är de röda? Currently searching. Search complete. Ja, du ser. Det står ju det där nere till och med. Om man läser vad det står så inser man ju. Så om jag går in här. Här finns det ju liksom ingenting. Crank handle slot. Ska jag gå och kolla på vad det där är? Det är ju inget sånt. Det är ju inte det. Här kan jag komma ut där. Men frågan är om jag går upp på... Locked door. Det finns ju ingen värde i att gå in här. För det här kommer jag bara bli fångad igen. Så frågan är då om jag ska gå till Stars Office Shower Room. Dialog. Det har jag inte. Private. Jag behöver ju komma in där. Neråt. Att det är ut här alltså. Men jag vet inte fasen om det går. Ska jag prova?
kanske finns någonting här ute som jag vill ha. Nu är det inga zombies här. Är det han? Det var det inte. Åh, oh, där var såg jag en skugga som jag inte ville ha. Hej, hej! Hej, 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 hej! Han är bakom mig. Okej, okay, då försöker vi lösa det här. Upp! Och då kommer jag till... Då kommer jag till den där jäveln. Åh, jag kan gå där. Och då kommer jag... Ja, men det här gillar jag. Ner här borta så borde jag ju komma dit. Så jag springer rakt över. Kom och åka över till trappan. Och där nere finns... Det finns ju hälsa här nere. Där är en zombie också som jag ser. Oh no. Ja. Hjälp. Han är för snabb för att det här ska vara roligt. Hej. Pojle. Jag kommer inte härifrån! Va? Vad är det här? Jag gjorde något. Men hur ska jag komma förbi den här jäveln? Oh! Det gick att göra så! Det gick att göra så! Det här hjälper mig! Oändligt mycket! Vad gjorde jag med vattnet? Spring! Jag gjorde någonting med vattnet. Tror jag kanske. Eller något. Vi provar igen. Jag kan inte göra någonting här. Jag har redan varit här säkert. Det blev inget bra. Okej, jag kan bomba nu! Tackar! Det öppnar möjlighet. Ja, det öppnar möjligheter. För en liten Harry Hedlund. Åh, vad glad jag blev nu. Okej, och den här har vi inget. Ingen kod till, va? Vänta, kan man inte lösa den här? Nej, jag måste ha en... Och jag har ingen fakta kring den här, va? Jag ska se där... Bla bla bla, note, confiscated, bla bla bla. 621, det var inte den. Nej, jag bär på den där en stund till. Men jag behöver komma härifrån. Har han börjat gå nu igen? Där kommer jag inte ut. Ska ta med mig den där. Han borde ju inte vara här nere. Det är ju orimligt. Han skulle vara här nere. Okej, nu är vi här. Då kan vi gå in och där. Och det är ingenting nere i underground facility jag ska ha då. Jag är lite... Nej. Okej, det löser sig nog. När man springer på sådana här fina saker som att man kan skjuta... Nej, det var inte dit jag ville. Vad är det här enda vägen ut? Ja. Och den här kommer jag inte ut igenom. Och här nere fanns det bara... Det finns ju den där, men den kan jag... Ska jag gå hem? Är det verkligen värt det? Är det verkligen värt... Nej, vänta. Var är jag någonstans? Gå ner. Var kommer jag? Kommer jag ut här då? Pressroom. Ja, precis. Men jag kommer inte ut hit på något sätt. Utan jag kommer bara runt pressrummet, ja. Åh, fire... Här borta är det just där. Safety deposit. Jag har inte hittat den där knappen.
knappen som liksom gör att jag kan låsa upp det sista, de här skåpen skulle jag bli glad över. Vad är det där? Dark room thing. Ja, just det. Iron box. Det måste ju vara någonting med den där stora hjulet. Jag måste ju hämta det på något sätt. Varför lät det där som att han var här? Låt att han är här. Det låter inte bra alls. Det låter inte bra alls. Nej, nu gick jag ner här i alla fall. Där jag är fast. Varför gick jag ner här? Jävla idiot. Nå. Hej då. Han är där, eller hur? Hej, hej. Kommer du efter mig? Jag har inte använt dörren till det här. Jag har väl låst upp den här. Jag har ju slängt en nyckel. Nej, det kan jag inte ha gjort. Ja, då var det ju bra att jag inte lurade mig in mig själv här. Ja, då får jag skjuta honom i huvudet. Men jag har inte hur jävla mycket ammo som helst. Åh. Han var inte där. Jag måste skjuta honom. Jag måste. Var han är någonstans. Nu ska jag tänka efter här. Upp. Upp en trappa till. Jag vet inte vad fanskapet är någonstans nu. Alltså, Chiefs Office är värdelöst att gå dit. Jag trodde jag skulle komma. Jag kom ju bara ner här. Precis. Värdelöst. Jag trodde jag... Okej, så... Jag måste ju fortsätta uppåt. Det enda sättet. Åh, det låter som att han är nära, men... Jag har ingen aning. Nu är det goda råd dyra. Oh. What? Fuck. Frågan om jag kan göra. Oj, hjälp, hjälp. Nej. Jag måste göra så här. Zombies igången. Nu måste jag tänka. Spring in i väntrummet. Fan, ska jag någonstans? Jag måste ju bort från honom. Hej då. Jag måste ju springa och typ spara eller någonting. Så, hej. I'm back. Jag tog inte hur mycket... Alltså så här. Jag lägger ner den där. Och en utav... Den där kan jag lägga ner. För den kan jag inte använda i alla fall. Jag vet inte fan om jag ska... USB-minnet också. Men jag tar med mig det. Så tar vi med den här saten. För den tror jag är den stora nästa nyckeln. Lordy, lordy. Vad fan kan jag... Locker... Jag måste ju öppna den här. Det kanske finns någon... Titta! Här!
Press a button to light up its corresponding lamp. Light them all to open the safe. Okej, så det är trial and error helt enkelt. Då gör vi så här. Tar vi upp den. Lägger ner granaten. Tar vi upp den här. Och så börjar vi prova. Ska vi se. Grön. Okej, nu blev den fel. Så den är inte den första. Grön. Nej. Okej, vänta bara. Oh! Det. Okej. De två är rätt. Det. Den. Nej. Ah, fan. Men när kom den där in i bilden? Aha, den är först. Okej. Fan, okej, det är inte den. Då ska vi se. Nej. Nej. Yes. Yes. Nej. Fan, nu glömde jag bort den. Och sen där uppe, va? Och sen där. Nej. Nu måste jag tänka här. Den. Där. Skit. Okej, då är det den där nere. Det var det ju inte. Den. Yes! Och vad finns det där? Säg att det är en liten sån här. Yes! Underbart! We made it! Då går vi. Safe to the deposit room. In där. Där. Yes! Nu har jag Albert komma. Så jag lägger ner den här igen. För jag vet inte vad jag kommer hitta. Nej, jag kommer ju få en större förvaring. Jag tar med mig den. Men nu hör jag ju Pelle Jensen komma också. Alltså det bästa med det här spelet är när man kommer på saker så här. Så blir man ju så förbannat glad. Och känner sig så jävla smart och stolt. Och det är det som är drivet, men när man har bara sådana där panikomgångar som jag hade sist, så är det liksom inte roligt. Nu så. Så trean, så ska vi se, tre, vad behöver jag? 203 ska jag börja med, definitivt. 203. Och vad är det sen då? Vi börjar med den. Åh! Underbart! Och sen är det... Vadå, ingen mer? Nej, det var bara... Nej, jo, det är på andra sidan. En kniv. That's it. En kniv. 103. Åh, hjälp. Ja, men nu har jag fått allting jag kan få härifrån i alla fall. Fast i och för sig, jag har ju plats för det. Åh! Och så drog jag kniven! Som att det skulle vara... Knife. Bara han inte kommer in här. Jo, det kommer han ju naturligtvis göra. Var springer jag nu då? Ut här. Har jag letat över han? Eftersom den här är röd, det blir lite så här. Ska jag gå in hit kanske? Dit kommer jag inte.
Records room. Okej, men det där var positivt. Det var ett framsteg. Nu är det bara så här, vad fan ska jag använda det där? Vad ska jag använda jacken till? Och var ska jag det här hjulet någonstans? Så här, ut. Höger, rakt fram. Vänster. Och då gömmer jag mig i det här jävla records room. Och då kommer ju han, Ulf. Och då blir det tråkigt. Hjälp. Wow, där var han. Hej. Bye. Då är han där inne. Då vet vi att han är i det rummet. Vad kan jag gå och göra för vettigt då? West office, nej. Kan jag gå upp en våning? Stars armor, det känns som att det är kvar massa saker. Annars hade det inte varit rött här. Och shower room. Jag måste börja leta, vad är det här liksom? Crank handle slot. Det är inte så att jag har en crank. Jag vet vad han är. Och uppåt det, vad är det där då? Dial lock, ja men den har jag. Och den där är, ha! Det känns som att jag missar någonting. Jag kanske ska gå till main hall och gå ner i den här igen. Går det? Jag går till main hall. Nu vet jag vad han är i alla fall. Hej då! Det är så jävla illa där, Steve. Så då skulle jag... Vad sa jag nu? Där är barrikaderat. Där är... Private collection room. Library. Alltså det känns som att jag måste tillbaka till Morgan. Och det är det sista stället jag vill. Crank handle slot. Den här, det är ju hit jag vill. Jag måste bara kolla. Går det att trycka på den här? Nej. Jag kommer inte ner där igen. Ska jag ut då? Ska jag ut här igenom? Är det det jag ska? Vi kollar. Gör så här. Jag ska bara kolla vad jag har lagt här. Det här är ingenting som jag behöver. Handgun, eller handgranate kan jag. Den där kan jag lämna för den känns bara mesig. För den använder väl samma 9mm handgun. Ja, precis. Så att jag tar med mig den. Och jag har hälsa. Jag är redo att gå på äventyr. Ja, men det känns väl rätt okej. Okay. Kolla så här går rätt. Jag kan gå igenom East Office, vad bra. Och han, Pelle Jönsson lär vara en bit bort. Nej men snälla. Det här var ju jätteonödigt. Och den är låst. Är han här nu? Det är klart han är. Det är ju här, det är den där jävla... Har jag satt den där fel på något sätt kanske? Nu kommer jag inte dit. Jo, nej, det gör jag inte från det här hållet. Jo, om jag går in i chiefs room, officer, va? Om chiefs room? Om jag går in i Jeffs room. Går jag. Nej, nej! Ditt jävla as! Försvinn! Jag går och gömmer mig på toa snart. Jag hör er. Rakt. Så jävla skämt. Jag springer. Kommer han komma här nu eller? Genom det här. Han är säker. Han är ju någonstans igen. Ditt kräk.
Jag måste ju till bibliotek. Jag måste till bibliotek. Jävla biblioteket. Det är ju tyvärr så. Jag måste in och kolla vad för fasen jag kan göra åt det där biblioteket. För att det känns som att det är någonting gömt i som inte jag lyckas med, såklart. Här är inte biblioteket. Det är... Nu är ju inte Urban Uslin på väg efter mig här, så kanske jag kan få lite tid att jobba. Vad är det här liksom? Finns det någonting här bakom är det jag undrar. Som jag missar. Och den här kan jag inte flytta på. Jo. Här är ju ingenting. Jag vill ju bara fixa så att jag kan hoppa över här. Där tar den stopp. Men hur så då? Kan jag hoppa mellan de här då? Det är lite det jag undrar. Oj, oj. Oj, det är fler! Jag kan flytta allihopa. Ja, men det förklarar ju allting. Okej, ja, men då kan jag i alla fall gå den här vägen, gissar jag, sen. Hon kan ju inte hoppa. Tydligen inte. Vad är han nu då? Okej, då är jag med. Då försöker vi med det här. Varför är du så nära för? Kanske? Och ingenting här? Kan jag ta den här? Den här är ju done. Varför är det så tyst? Alldeles för tyst för att det här ska vara trevligt. But look at the pretty flowers. Nu då. Kan jag gå över här nu? Okej! Ja, då lyckades jag med någonting. Ja, det var ju kul. Är den här fortfarande låst? Nej. Var? Vad händer nu då? Varför slä... Varför? Oh. Ja, jag kom ut på ett ställe jag inte har varit! Åh, jävlar! Okej, det förklarar en hel... Var det inte han? Var är han då? Jag hör honom. Det är fan värre än att se honom. Vad är vi nu då? Okej. Okay. Ja, en ny väg att gå. Men varför hör jag dig? Jag ser dig inte. Är du här? Han är under mig, va? Eller är han bakom mig? Hjälp. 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 Okej, det där var ju positivt. Men då är frågan... Varför är det mörkt? Har jag plats för den där? Nej, egentligen inte. Okej.
åka ut. Varför blev det mörkt? Kan hon svara? Nej, jag vet inte fan vad jag ska. Vad gör vi? Nu är jag här. Har det hänt något? Eftersom det har blivit mörkt där nu. Det måste ju ha hänt någonting. Och jag måste bara kolla så jag inte har gjort någonting. Jag tror inte att jag kan ha gjort någonting fel här borta. Ah, tigger. Tiggergung. Jag har inte gjort någonting fel. Jag kan liksom inte göra någonting här. Det är det. Nej, jag behöver en till sån. Men var? Och nu är släkt där. Det måste betyda något. Och så nu är fanskapet här utanför också. Nästan så jag vill åka ner en våning. Bara för att checka att jag inte... Jag har inte missat någonting. Men du vet, det känns som att... I och med att det slocknade... I stora, jag måste ju gå till stora main hall. Om det slocknat där så har ju någonting hänt. Förmodligen. Vänta, kan det vara så att jag måste ner till det där rummet? Men det är ju låst. Jag måste ju öppna. Det här måste jag ju öppna. Crank handle. Crank handle! Jag måste ner dit. Öppna den där. Jag måste igenom här. Men jag har ingen crank. Och så måste jag till generatorn, tror jag. Men då är frågan, hur kommer jag dit? Vad är det där för dörr? Locked door. Elevator control room. Och där var ingenting mer. Jag har så mycket frågor. Och väldigt lite svar. Jag organiserar om lite. Så jag lämnar en kniv. Och sen så... Tar jag med mig det där ifall jag springer på gunpowder så jag kan göra mer ammo. Och sen så har jag ingen mer plan. Jo, ut. Försöka komma till boiler room. Se om det är någonting. Den där kan, det måste ju vara det enda. Inte boiler room. Utan till generator room. Men jag måste tillbaka till morg. Tyvärr alltså. Ja, då måste jag ner i hissen. Jag kanske är fri från honom där i alla fall, men... Or will I ever be truly free? Jag kan säga det var en stor lättnad att lyckas skjuta honom så att han hamnade på knä och veta att det går faktiskt att stoppa honom om än temporärt. För att det här med att han inte överhuvudtaget går att stoppa, det hatade jag under en kort period. Då ska vi se. Och den där dörren är låst, ja. Vi ska bara in där. Info, ammo. Jag måste kolla vad som är, hur det ser ut här borta. Det är ju en låst dörr, eller hur? Det är allt som är. Och här finns ingenting. Finns det någon info här inom hur man kan öppna, kanske? Och det här känns som att det behöver... Nej. Så den här behöver jag ju öppna. Och då frågan, det går inga ledningar så jag kan leta mig igenom. Där är någon gul grunka. Jag skulle behöva komma bakom här liksom. Till generator room. Och den där. Nej. Och här kan jag ju inte komma bakom. Bara sådär. Nej. Finns det något annat sätt att komma bakom?
Ja, det är ju genom... Ja. Men där, jag måste gå och kolla där borta. Tyvärr. Ska se, där in genom kanten, ja, såklart. Såklart! Såklart! Varför skulle... Varför skulle det vara enkelt? Missat något här idag. Kul. Jag hatar det här rummet, kan jag säga. Kul. Inte kul. Kul. Ska vi gå och kolla vad det är som behövs här borta? Crank handle. Och det är inte den här, kan jag säga. Nej. Det är definitivt inte den där. Det är någonting annat. Det är någon form av vev. Och den har inte jag hittat ännu. Så. Let's do this again. Han har väl sprängt huvudet, va? Nej, tydligen inte. Är den här död då? Shit. Åh nej, fel knapp. Jag skulle göra så. Bra. Var det någon som låg här någonstans? Och där inne var det ingenting. Det är så här, för jag har inte tillräckligt med pistolammo. Den här gick inte att dra ut mer. Nej. Du då? Du lär inte resa dig. Kan jag skjuta in den här, för där finns ingenting. Den här kunde jag inte... Oj! Kom igen, Claire. Och den där sitter fast. Då skjuter jag in dem här. Så. Så jag vet att de här är kollade. Så. Hej då. Du får ligga där inne. Morg. God morg. Morg. Jag vill inte bli biten i foten av dig. Hur var det med den här? Låg det någon här? Ja, okej. Okay. Här ligger det någon. Och lever han? Eller lever, det gör han inte. Men... Och han har ingenting på sig. Nej. Då får du åka in igen. Hej då. Och alla de här är... Jaha. Kolla det. Alltså... Jaha. That's it. That's fucking it. Eller hur? Det var den som var sista. Den där tar jag förvisso med mig, men... För nu är Morgan... God damn it. Då måste jag genom kennen igen. Kennen and the Knutters. Here I come. Ja, nu...
Det värsta är att jag börjar tro. Jag börjar bli så här falsk trygg. Falsk trygghet är att tro att de här ligger still. Och det är så här, ja, men de har aldrig hoppat upp. Det är just då de kommer att hoppa upp. Och här finns ingenting av värde. Nej, för jag har allting letat här. Okej. Så då vet vi, här nere. Nada. Paraply. Hur kommer man ut bakom mig? Och där är det låst. Och jag vill komma in i generator room. Men jag måste ha den där cranken. Alltså får jag en crank? Får jag en crank så är det så mycket som löser sig. Och här finns ingenting. Nej. Och neråt är bara... se, underground facility skulle vi kunna. T-bar handle slot. Här nere är det ju ingen... Vad är det här? Hur kom jag hit? Locked door. Jag kanske måste gå dit, hörru. Ser du det? Gå ner i kloaken och... Det är någonting som jag måste hitta där nere, kanske. I alla fall söka igen. Jag måste försäkra mig om att allting är, står rätt till där nere i alla fall. Och den där dörren är låst. Men du ser så här. Underground för sen... Sorry. Då kommer jag ju... hit. Machine room. Och går jag ner då en. Nej. Eller? Underground stairs. Jag måste testa. Jag måste testa och se vad det är jag har missat. Jag tror att någonting känns missat. Titta neråt. Tack snälla Claire. Känns ju dumt där, men ja. Kan vi kombinera dem? Ska vi kombinera de där två? Så har vi. Ja, varför inte? Kanske dumt, men... Reduces damage taken for a short period. Ja, ja, det kan det väl vara värt om jag har så lite ammo som jag har. Ja. Den här enögda jäveln då? Vad tog han vägen? För hela det här stället är sökt på, eller hur? Ja, vi går ner och kollar. Tänk om man bara kunde bryta av den där så löste vi allting. Nej, så var det inte. Så enkelt ska vi inte ha det. Men det känns som att där nere, eftersom det... Jag har inte sökt igenom alla längst ner där. Så känns det som att... Och här inne är det sökt. Det är... Jag är bara rädd att han dyker upp. Men då får jag väl ta det då. Så, hur kommer jag till trapporna? Och inte härifrån i alla fall. Det är ju här över. Här kommer jag inte över. Det här på samma våning, men dit kommer jag ju inte. Då måste jag ju hoppa där borta, och det kan jag ju inte. Eller? Det är ju här, liksom. Och här går det inte att komma. Och här går det inte att trycka. Där! Dit vill jag. Men det verkar inte finnas någon... riktig väg dit. Hur skulle man komma till det där rummet då? Det går ju inte heller ihop för det här. Jag känner mig lite begränsad just nu. Jag hoppas inte så att jag har glömt någonting där nere som jag behöver. För jag vet inte hur man kommer dit. Frustrerande. Och har du svaret så får du hemskt gärna hjälpa mig, för jag är körd just nu. Det är dit jag vill. Hopp! Det går inte att klättra upp där nere. Jag måste ändå prova allting.
Eller hur? Om det inte finns någon låda här att stå på. Låda? Låda? Då hade ju det här spelet förmodligen försökt berätta det, ja. Nähä. Ja, går vi upp igen så kommer vi tillbaka, inte dit. Går vi upp igen så kommer vi till garaget. Och då är vi tillbaka där vi började, eller på så här. Ja, jag är glad att jag lyckades skjuta honom i pallet i alla fall. Jag är glad. Vilken söderparodi jag blev helt plötsligt. Jag är glad att jag lyckas skjuta honom i pallet i alla fall. Men jag, lite framsteg känns det ändå som att det blev. Nu är det mörkt i biblioteket också, så man vet inte vad som har hänt där. Vi får se i nästa avsnitt. Och som sagt, har du något tips till mig så tar jag hemskt gärna emot det. Jag undrar hur frustrerande det är att titta på det här om du har spelat Resident Evil innan. Eller om det är så här, ja, han gör så, ja, idiot. Jag vet inte. Hur som helst, jättetack för att du kollade. Och som sagt, har du några bra tips till mig, skriv det nedanför. Och lägger du mer än 2 minuter på kommentaren, då släpper jag fram den. Om du tänker skriva, kan vi spela? Då vet du, den kommer inte fram. Va? Vad skönt att slippa sån skit, va? Du, tack så mycket för att du kollade. Det finns mer idioti på kanalen om du behöver slösa med mer tid. Och tack till mina medlemmar. Ha det gott! Bye!